svenskar, en hel nation, besvikna danskar på andra sidan bro. John Guidetti och Skarlevicki och Erkan Sengin, oh yeah. Erik Hamrén, han håller brandtal och leder oss till succé. Lustig visar oss en lustig dans. Zlatan kickar knugen ner från sin tron, sätter hela EM i pension. Hiljemarken trasser, ska få lyfta en trofé. Och man är bryter ben när Värmdom gör entré. Vi ska vinna första pris.